Som är fett under motherfucking. Vi är back on the motherfucking track. Samuel part lite away from keyboard senaste veckan. Vad har jag varit till? Vad har jag gjort? Det var sjukt. Ja, jag har varit sjuk. Jag vet att jag började faktiskt återhämta mig lite nu. Jag känner mig mycket bättre idag än igår. Och igår känner jag mig mycket bättre än i förrgår. Så det är fett nice. Jag börjar liksom rulla på banan. Jag är tillbaka på banan i Minecraft. Tjena, det är Sampe här. Och jag är tillbaka på banan med Minecraft. Jag har fett länge sedan jag körde Q&A. Och jag vet inte, jag var bara fett sugen på att svara på lite frågor när jag ställt. Och sen liksom grejen är såhär. Vädret såhär. What the fuck? Kolla här. Det är helt f***ing system. Det är värdet alltså. What the, alltså, det är Sverige, va? Alltså, så här, varför bor man i det här landet egentligen? Helt ärligt nu. I alla fall, jag vill lite koffein, lite dang. Jag har precis vaknat, lite frukost. Tänk om man bara hade ett kylskåp med massa nockos i. Och bara kunde gå ner och ta när man ville. Hur jävla nice hade det inte varit, eller? Jag kommer ta lite powernap nu. Och när jag vaknar, då är det dags för Q&A. Godnatt. Det är typ skitgammal, så vet. På riktigt? Ja, den typ startade 2 år. Men vadå, vi ska ju så här sitta ner i soffan. Nej. Vi ska ju säga, aha. All right, everyone. My name is Samuel Litu and I'm an American rapper. That's why I'm sitting here with my mom's winter jacket in my sofa, you know. And my gold hat is on to answer some Q&As. Let's fucking go. Jag måste sitta så jävla bredbent. Ja, jag måste alltså sitta bredbent. Ska jag sitta så här nu? Ja. Ska jag sitta med benen i kors istället? Ska jag göra det? Alltså, jag sitter så här. Om du sitter lite mer där. Det är bra. Okej, nu är det dags för lite Q&A. Det var fett länge sedan. Och jag vet inte, det är så här. Jag vet inte, det är Q&A. Det var länge sedan. Det är old school nu. Vad ser? Ja, det är typ old school. Jag är med nu. Ja, där är min brorsa. Där är min brorsa för som inte vet. Om han är äldre eller yngre med, det får ni gissa i kommentarsfältet. Jag tror de flesta vet. Men det är folk så IRL som har sagt bara, jag trodde du var äldre än din storebrorsa. Jag lovar. Jag får höra mer att jag är äldre än dig. Ja, men okej. Tera ser lite äldre till mig. Svar ja. Jävligt kul. Pungkula, säger man. Den här var så ruggigt länge sedan jag käkade. Den är nice. Mm. Den här är riktigt nice. Den är riktigt god faktiskt. Den smakar typ så här kolanappa typ. Hur som helst. Det blir dags lite Q&A. Det är rätt old school. Senast gjorde en Q&A var typ så här med Alpsyg när jag var sjuk. Kunde jag sjuk igen när du knur igen? Q&A. Ja, jag vet inte. Jag la upp en bild på Instagram där jag pekar finger åt Theo. Q&A med min bror nu. Så jag frågar. Vi har inte jättemycket frågor egentligen. Typ så här kvart innan du ska köra allt. Jag vet. Jag ser också här, lägg ut typ något timme innan. Den är bra. Planerar på att flytta. Om jag är med i Q&A så kan alla tjejer slida in till min DM. Fast jag fattar inte, vad har det med han ska flytta att göra? Jag vet inte. Skitsamma, jag tycker alla slider in i DM till Hugo Unsek Gronborg. Han har bild på XXX. Jag lägger en screen här, bam. Slider in i DM till honom och skriver, tja, fan är som dig. Jag vet. Ska flytta hemifrån? Ja, man ska flytta hemifrån, han vill att brudar ska slida in hans DM. Ja, han är kung. Han är kung. Det är inte så jättemycket Gary som kollar på mina videos, men slide in i DM. Okej, den där. Men jag vill inte så här klippbyta med det. Det vill så här, vad säger du om Linn Ahlborg? Ja, om Linn Ahlborg, inte om Samuel, fattar du? Nej, exakt. Men varför sitter jag i morsans jacka? Ja, det vet jag inte. Okej, när åker du till USA spontant? Jag tror inte det går att åka till USA spontant. Alpsyg som man måste ha visum. Nej, inte visum. Vad heter det? Heter det visum? Ja. Heter det? När man är där på såhär, men Ryssland måste man ha, tror jag. Eller? Jag är oklar med USA. Ja, men Alpsyg bara, men vi behövde ansöka om det så här innan vi drog till New York. Jag bara, va? Jag tror inte man behöver det. Eller? Jag är inte helt hundra. Jag vet inte. Och sen tror jag så här, att USA är ingen resa. Alltså, jag tror inte det. Tyvärr kommer jag nog inte kunna dra en spontan resa dit, för det är väldigt mycket planering. Yes. Jag har aldrig varit i USA faktiskt. Nej. Exakt. Och jag vill jättegärna dit, men ja, vad man ska göra. Och USA är inget ställe du drar till och är där några dagar. Du måste minst vara där. Alltså det beror ju på. Är det New York kan du vara där kanske en vecka. Drar du till, jag vet inte, Miami, San Francisco och allt det där ute. LA och hela skiten. Då vill du ju fan vara där minst 3 veckor skulle jag vilja säga. Så du hinner göra det mycket och se mycket. Speciellt om du har varit där innan. Tyvärr tror jag inte det blir någon spontan resa till USA. Det hade varit kul, men tro mig, det hade inte varit kul ändå, för det är en väldigt lång resa och extremt mycket dyrare än London och allt det där. Oh ja. London är en liten fjutt jämfört med USA. Åk till Söderköping och är sjuka burgare på Frasses. Alltså så här, Frasses, det är så här, det finns ju på Inferno Line i Stockholm. Det är bara så här vanliga burgare. Det är inget så här speciellt med det, eller? Nej, alltså, har du testat det? Helt ärligt så gillar inte jag.
process. Nej, okej. Okay. Nej, jag nämnde alltså, det det känns som att man vanliga börjar typ att göra hemma. Ja, det är exakt det är så här som man började göra hemma på stekpannan. Köpa en vanliga bröd och bara. Ja, exakt. Så det är ingenting om man det är ingenting man åker till Söderköping för att testa, eller hur? Favoritbil. Ah, okej. Okay. Alltså min dröm var typ vill ha haft så många olika bilar fast, på typ ett halvår. Fast okej. Okay. Nu får man ju tänka så här, vad kan man köpa för bil nu, men vad är verkligen drömbilen? Vad är din drömbil? Och unlimited med cash, om jag säger så, då vet du det är min drömbil. Och den har varit det hur många som helst. Jag har glömt bort vilken här. Skojar du med mig? Vad åkte jag för bil i somras i Skåne? Ja, Lamborghini Aventador. Lamborghini Aventador S åkte jag. Jag vet Roadster. Inte. Var det? Ja, en Roadster. Vad är det? Ingen S. Jag vet inte. Det var visst en S. Men det stod ju Roadster på den. Om det är väl samma skit? Ja, ingen aning. Alltså innan det, alltså flera år innan det har jag också haft en sån drömbil. Lamborghini Aventador har varit min drömbil i flera år. Ja, det har det faktiskt varit. Sen om den blir uppfylld någon gång, det vet jag fan alltså. Men det lär. Vilken är din sån första dröm? Din första liksom? Min första drömbil nu, alltså man liksom kan ha råd med typ. Exakt. Så här. Oh shit, jag vet inte om jag vill typ inte svara på det här. För jag vill att det ska bli typ som en surprise. Svara inte på den. Jag svarar inte på den. För kan ni se sen? Körkortet är på väg och när det väl är där. Jag har tjatat på den hela tiden. Han är snart 19. Startkortet. Alltså grejen är såhär, var man tar körkort när man är 18 sen, alltså, sen om jag är 18 och såhär en månad där. Eller 18 och en månad, det behöver ingen veta. Jag tog körkort när jag var 18 det. Alltså jag har skjutsat runt den här jäveln. Alltså överallt. Lyssna, jag har fett med lite tid. Väv in armbrytning, finns det video om du på det där då? Alltså du och jag har kört upp typ 3 armbrytningar i videon. Jag har tänkt, det finns en hel video som heter armbrytning mot min bror. Den är typ såhär, den är typ 5-6 minuter lång. Där det går ut på att vi kör armbrytning alltså, mer. Vi såg för jävla ut då. Ja jag vet, jag såg ut som en svettig jävla kör det alltså, ja. Men det jag kan länka den dampen där, men jag kan säkert glömma det, som vi saker på Sampa V2 armbrytning. Titta nu, den är rätt rolig, det är en sketch typ så här. Vad tycker du om Nocco Blueberry? Nocco Blueberry, den är här, den är riktigt nice. Alltså jag tycker den är riktigt, riktigt fet. Många tycker att den liknar Cassis, men jag tycker faktiskt inte den gör det. Gör det, alltså, fast med en godare twist. Ja, en mycket godare twist, och sen den här, alltså grejen är så här. Cassis, var det björnbör typ eller? Ja. Vad var det? Nej. Det är oklart vad det var. Röda, nej inte röda, jag vet, oklart vad det var för någonting. Jag vet inte, den här, drick den här kall. No shit alltså. Om man ska dricka kall. Men, tro mig, smaken blir helt annorlunda när den är kall. Är det bara jag? Dricker den här ljummen, den är alltså det är smak. Ja, den är ljummen typ nu, okay. Ja, det smakar inte ens alls samma sak, tycker inte jag i alla fall. Varför har du aldrig tjej? Men, alltså allt med den här frågan är varje, alltså såhär lerit liksom. Nej alltså, det är vadå? Nej jag vet inte. Fan, jag sitter där i en partyhatt liksom, en gullig party. Vem fan vill ha mig till det lerit nu? Dejta inte han. Kuba, snälla gå vidare. När ska du gå ut igen till stan och ge ut Yeezys eller Hype? Grejer. Alltså kan man göra något för till exempel äta kattmat och sånt där. Jag vill göra som video en del två. Jag är fett på Merch Sweden som var med och sponsrade videon. De vill ju göra, de vill vara med och sponsra en del två. Men de vet inte riktigt när. Vi funderar på att köra nu i vår mot sommaren. Så egentligen, jag vill att ni gör. Det är väl typ gå in till Merch Sweden på Instagram. Bara spamma dem i DM eller kommentarsfält och bara gör en del två. Vad är folk för Jesus med Sampe? Så tror jag att de kommer bli lite taggade på att göra det. Så gör det så kommer den ut snabbare. Den här frågan har jag fått upp överallt på DM. Vänta. Ja, fortsätt. Varför började inte Theo med YouTube? Och det är inte min grej alltså. Du startade en YouTube-kanal igång. Ja, men jag prankade dig att du fick skitmycket views. Ja, men alltså grejen är så här, det är inte min grej alltså. Helt ärligt. Nej. Samuel har det blodet, inte jag. Alltså jag är bara så här löker med ibland så här typ filmar så hit och dit. Men det var så här, skjutsa runt. Alltså när vi så här, när jag, Theo och vår kusin Jakob, när vi var mindre, då gjorde vi filmade extremt mycket. Vi började typ när vi var lite så här, kan man säga, RMM-grej sen när man var små. Ja men det var mycket sånt där sketch. Jag var typ såhär 7 bast. Typ. Ja, vi var typ... kanske var 7, jag kom 8 eller 9. Ja, jag var jag var yngre alltså. Vi var jättesmå. Ja men jag var typ 6, alltså, 6-7 år. Vi borde kolla på den här videon en gång på YouTube. Det finns sjuka videos, alltså jag och mycket så Jakob, vi var ju så här. Vi var typ, vad ska man säga, frontfigurer nästan. Och gjorde mycket så här. Du var mycket, alltså jag var så här laid back typ. Ja, alltså, jag var jävligt laid back. Jag typ livet typ så här, ska vara seriös. Ja, exakt. Men och det var typ, ja, det var typ så det var. Det var jävligt kul. Så jag började ju liksom en gång när vi var på jävla ö, tog en båt. Ja, ja. Så tog vi mamma och pappa så här videokamera så här, var det band typ. Ja, med band och grejer. Vi gjorde så här sketcher och filmer och massa grejer. Vi bara improviserade egentligen. Det var fett kul egentligen då när man var mindre. Det var fett roligt. Det var jävligt kul. Vad skulle garva åt idag om man kollar på det också liksom. Alltså vi har ju en DVD med typ. Ja, vi skulle kunna göra en video när vi slår på allting. Det är så jäkla kul. Och reagera på det. Om ni vill så är det bara att skriva liksom i kommentarsfältet. Men det är sjuka grejer faktiskt. Men det var typ egentligen så
allt startade med film för mig. Sen har jag gärna varit med julkalendern och allt det där också. Det är en annan femma. Och massa såhär musikvideos och skit. Men var det därför du började med YouTube? Nej, men nej. Vadå därför jag började med YouTube? Nej, men jag säger att när vi började filma med kameran så här, på ön. Det fick mig att bli intresserad för film, tv och allt det där. Och då efter det jag... Det blev så här, ja men du vet, så här, julkalender och allt det där skit. Good times, good times. Jag börjar jobba om 20 minuter. Det är alltid frågan som kommer, vad bänkar du varje gång? Ja, varenda jävla gång det är med bänkpressen. Ja. Vet du vad, jag bänkar fan stången. Tack. Är du sjuk idag? Ja. Vi kommer till Gekos Ullared. Det har vi fan inte gjort. Ullared? Ja, vi måste dit. Vi drar roadtrip dit alltså. Nej, eller riktigt. Ska vi göra det och ta med Dulle och bara göra kaos här inne? Vi gör typ snart. På den här videon 5000 likes kommer vi då till Ullared. Väldigt två snart. Veckor. Ja, inom 2 veckor. Någon helg. Ta med oss Dulle. Ni vet exakt om Dulle är. Och ha jävligt kul där. Kan man ha kul i en f***ing butik. Ja. Okay. Nej, men vi gör det helt ärligt. Ligger ens Ullared? Vart ligger ens? Det ligger ner typ så här vid Småland typ. Ja, det är Småland. Ja, men någonstans i Gekås, jag vet inte. Va fan? Gekås, sa du det? Gekko? Gekås. En geckoödla. Alltså det är såhär. Tjock eller fet. Jag skulle faktiskt förra kramgo. Typ som Joppe. Han är en kramgo, eller hur? Joppe är fan nice att krama. Ja, exakt. Jag vet inte som jag kramat han. Nej, men du vet så här, mycket burgare, kagge, mycket ikost. Ja, så, hans senaste bild var ju nice. Det var så här kramgo. Ja, liksom. Ja, exakt. Jag ska visa. Den här på Joppe var jävligt mysig. Men han var mindre. Han där då? Ja, och sen, liksom. Och sen har vi den här. Kolla, kolla. Vem fan vill inte krama den där björnen liksom? När man talar om trollen, Merch Sweden langar kommentaren. När kommer nästa? Vad gör folk för Jesus del 2? Ey, vad sjukt. Kolla, kolla högst upp. En merch. Ja, då kommer de langa kommentaren. Fan, vad sjukt. Det är som att de ser att vi pratar om det. Ja. Vad har du för favorit Minecraft-block? Vad sa du? Fan, favorit Minecraft-block. Så, ska någon det? Ja. Favorit Minecraft-block. är det kolen alltså, det är bara sjukt. Det är... Det är fan, har ju svart bälte i Minecraft alltså. Vad fan är... Block, vad är ett block egentligen? Jag vet inte vad ett block är. Jo, men alltså, diamond. Jag vet, men alltså, vad är, vad har man? Jag blev jävligt glad när jag hittade guld, kom ihåg. Sen är jag väl hackade guld, kom jag på att, vad kan ett skit med det här? Diamond är typ bäst. Nej, det är, typ emerald eller någonting tror jag, nej? Det är såhär, när vi började med Minecraft så körde vi veteraner typ. Eller alltså, jag är riktigt veteran. Vi sitter och snackar om Minecraft här, nästan 19, du fyller 21. Ja, fyller 21, okej. Okay. Stäng av, diamond. Jag har kört Minecraft på år alltså, gillar du bäst? Alltså bash kan vara nice ibland till käk eller något sånt där. Men att ta en bash helt nykter, bara bam sådär. Det beror helt på vad det är för bash. Det kan vara nice ibland, men alltså tyvärr vet jag inte. Jag är inte värsting, ja. Ibland kan jag tycka det. Alltså ibland, om jag är riktigt törstig typ såhär, ja. Det här är så här seriös fråga, den är till mig dock. Ja. Det är så här, vad jobbar din brorsa med? Alternativ, vad pluggar han? Ja, nu är det så här seriös. Nu är det så här, seriously shit. Nu är jag på riktigt. Jag jobbar extra på Biltema. Jag pluggar till ingenjör inom infrastruktur. Ja. Jävlar vad du låter viktig nu. Ja, jag låter viktig. Det är seriöst här. Det är typ det jag gör. Ja, med. Och vad gör jag då? Du bara lökerkörd. Jag gillar så seriösa frågor. Nej! Det var så, okej, vissa så lall. Men det är nice typ seriösa. Såhär, vad tycker du om alla lall, alla liksom. Lall. Det är typ så här 100 stycken sådana. Varför heter du Sampe V2? Alltså vet folk det där? Det där har jag... Nej, jag tror inte jag svarar på det. Du måste svara på det nu. Nej, kom... Nej, inte nu. Varför heter Samuel Sampe V2 på YouTube? Jag vill vänta. Det finns teorier bakom ja, det. Ja, det finns så jävla mycket teorier bakom det. Ingen vet varför heter Sampe alltså, V2. Jag har svarat på det på några så här livestreams. På någon liten så här Q&A någonstans. När man har blivit så här tvingad på så här livestreams och grejer. När jag var och käkade julbord och sådär. Det är inte jättemånga som vet om det här. Och jag tänker spara den här frågan. Det är ett viktigare tillfälle. Gör det. Och så... mitt jobb börjar om 13 minuter. Jag sitter hemma fortfarande. Ja, men jag får sitta själv och svara på ditt frågor. Ja, ha det så jävla gött. Subscribe, alltså varför gör folk inte det? Helt ärligt nu, subscribe om vi inte gör det. Alltså såhär lite nu. Jag tror jag är typ 2000 subs ifrån 200k. Kan de bara subba så jag kommer före Anis under minnet till 200k subs. Visa era vänner och katter och hundar och mormor, morfar, fiskar och husdjur. Ja, hej då. Vem gör bäst hamburgare av dig och Theo? Jag! Kan tala om för att Theo bränner sina burgare när han grillar. Det är inte jag. Skulle du snagga dig för en snygg tjej? Kung är du, mannen. Nej. Seriös fråga. Förvänta mig ett seriöst svar, Sampe. När ska du gymma bort kaggen? Sen vet jag inte om den här frågan är seriös eller inte. För det är så här, just när någon nämner ordet kagge, då känns allt så jävla så här lall och oseriöst. Kagge och mage finns inte fatta. Alltså så här, kagge kommer egentligen från så här öl, kagge. Så här, gubbar som har så här öl, kagge brukar man säga liksom. Ja, man brukar mycket öl liksom. Jag menar, jag tycker typ så fort man är lite rund om magen, då har man en kagge. Jag tycker ordet kagge så här nice att säga. Kagge, det är så här, det är så gött att säga va. Jag vet inte, jag har fått en liten kagge just nu. Som sagt, gymmet har inte gått
super senaste månaderna. Jag har käkat lite mycket burgare, lite mycket ostar och lite mycket allt möjligt som jag inte ska käka egentligen. Och det blir lite för lite gym. Och sen när jag väl har gymmat så har inte jag kört så jättemycket mage. Så jag ska vara helt ärlig och säga att just nu har jag en liten kagge. Ja, det stämmer. Och jag ska gymma bort den kaggen. Men april eller maj kommer jag köra en diet igen på 30 dagar. Sen om det är 30 dagar eller längre 30 dagar, det vet jag inte. Men jag tror ungefär 30 dagar. Jag är fett taggad på den, det kommer fett nice. Jag kommer dra en diet igen helt enkelt som jag gjorde förra året. Jag gjorde en liten serie på det med 4 avsnitt. Det var fett nice, fett uppskattat av er, jävligt kul. Och då kommer jag förmodligen gymma bort kaggen då. Just nu ska jag må lite till, jag ska bygga upp lite, käka, gymma. Och ha det bra, för vadå, ska jag gå utan tisha nu i det här värdet eller? Nej, exakt, yeah. När kommer det båtvloggar? Videon innan det här var ju en båtvlogg med Dulle. Så du bara kolla in den. Alright allihopa, det var typ alla frågor jag tänkte svara på idag. Sorry om videon inte blev så här värsting kul. Som sagt, jag är sjuk, jag har inte så mycket att göra. Jag bara legat i sängen och degat och gibbat och streamat har jag gjort också hela veckan typ. Jag har inte haft någonting att göra egentligen. Alltså det är så här, jag har varit fett dålig, haft lite feber. Jag har riktigt snorig och förkyld och ont i halsen och allting. Nu börjar det bli mycket bättre, därför jag nästan låter sig och känner mig som frisk nu. Jag jinxar, sorry. Så tyvärr inte jag kunde gjort så här värsting video så här rolig och så vidare. Men jag kan lova er att nästa video kommer förmodligen bli mycket mycket mer dunder och roligare än att sitta i min fucking soffa och svara på frågor ni skriver på Instagram. Vad är det för lat? Vem gör en sån här video för tiden? Du är riktigt lat som gör det och det är jag idag. Hej. Om ni vill se mig typ så här gibba och så här game och så vidare och typ ja men se mer utav mig. Kolla gärna in min stream. Jag är live nästan varje dag på Twitch med tv/sampa. Jag vet vad jag kommer länka down below. Jag spelar CS:GO med er som kollar på mig, med er tittare. Det är fett kul. Vi har fett nice, vi rankar, vi D-rankar. Men vi är fett nice, det är jävligt kul. Jag har streamat fett mycket i mina dagar. Men jag tog typ som en liten paus nu i somras och typ lite under hösten. Men jag känner ändå, jag är typ back on the track där. Så gå in jättegärna och kolla på mina streams om ni vill. Jag är live typ nästan varje kväll alltså, det är fett nice. Annars följ jag mig på Instagram också, SampeV2. Så missar ni inte när jag kör så Q&A. För jag brukar alltid lägga upp en bild på Instagram och säga tjena, ställ frågor till Q&A nu. Så kanske jag svarar på din fråga nästa gång. För jag kommer aldrig be folk ställa frågor i den här videon i kommentarsfältet. För det gjorde man bara när Instagram inte var populärt. Back in the days på YouTube. Nej, jag vet inte vad jag snackar om. Jag ska fan avsluta den här videon, redigera den, lägga upp den och ja du, jag ska dricka upp min Nocco. Spark i röva! Spark i röva! Spark i röva! Spark i röva! Hej då!